hejsan! Ja, den snö som kom under gårdagen, den kunde inte ha kommit mer lägligt. Det har kommit ungefär 30-40 cm här på Idefjäll. Och det var tur det, för under helgen här har vi stor aktivitetshelg med många utbildningar i både backarna och i spåren. I våra längdspår där samsas den här helgen Ski Pro Am och Trafikverket med så kallade teknikläger eller längdläger inför Vasaloppspepp. Men i backen här bakom mig, där kommer under helgen Svenska Skidförbundet ta plats här. Och bredvid mig här så har jag Sara Andersson, välkommen hit. Tack så mycket. Kan du kanske berätta lite grann för oss om vad er utbildning här går ut på? Ja, det är så att du är ju förkortning för Svensk Alpintränarutbildning. Och det görs ju i olika steg. Vi har tre steg i Skidförbundet. Och här i helgen så har vi steg ett. Och det är snödelen. De har redan träffats på barmark i 2 dagar. Och vi har ungefär 40 personer här på Idrefjäll som utbildar sig till tränare som ska fungera hemma i klubbarna sen i Sverige. Är det ofta ni har de här utbildningarna just här på Idrefjäll? Ja, minst en gång om året har vi utbildningar här på Idrefjäll. För att det funkar bra att vara här. Det är nära, vi kan sätta igång tidigt på säsongen. Vi har bra konferensutrymmen. Och det är ofta väldigt bra snö och bra backar. Varifrån kommer alla deltagare? Är det bara ifrån Dalaregionen? Oh nej, nej. Här samlas faktiskt. Det är ett av, i och med att det ligger geografiskt bra till, så har vi tränare med ända ifrån södra Sverige och en bra bit upp i norr. Naturligtvis många från Dalarna också, men Värmland många och nerifrån Östergötland, Göteborg. Jättemånga därifrån också. Mm. Då får jag önska er all lycka med utbildningen. Jag hoppas ni får några härliga dagar och att alla era deltagare och givetvis ni får ut så mycket som möjligt av er utbildning. Det är jag övertygad om. Tack så mycket för att vi får komma hit. Tack för att ni kom. Förutom Skidförbundets utbildning, SAT-utbildning som vi precis har fått höra om här och alla andra alpina klubbar som finns här på Idefjäll under helgen, så har vi även besök av Therese Borsén som kommer vara här och hålla ett läger enbart för tjejer. Välkommen Therese! Tack så jättemycket! Kan du berätta lite grann om tankarna kring det här lägret och idén varför just bara tjejer? Tanken är att ha ett läger för bara tjejer med fokus på självförtroende och fokus på att ta eget ansvar. Jag vet av egna erfarenheter att tjejer är lite sämre än killar på att ta eget ansvar i tekniken, i materialet, i sin åkning. Och jag tror att genom att man får bättre koll på sin skidåkning, på allt runt omkring, så tror jag att man får bättre självförtroende och då blir man en bättre skidåkare. Vad spännande det låter. Hur många tjejer kommer du ha med under helgen här? Det kommer att vara 22 tjejer och jag och massa föräldrar och sen har jag med mig 3 stycken ledare. Varifrån kommer alla de här deltagarna? Det är tjejer som kommer från klubbar runt om i egentligen hela Sverige. Lite spritt sådär. Så att det ska bli jätteroligt. Mycket tjejer och förhoppningsvis några som kanske inte känner varandra så att de får nya skidkompisar och lär känna varandra där också. Berätta lite grann om historien bakom det här då. Varför just här på Idrefjäll? Vi hade mycket läger här med klubben när jag var liten. Så jag har varit väldigt mycket på Idre. Och sen har jag haft ett samarbete med Idrefjäll i början av min världscupkarriär. Ett väldigt bra samarbete som jag känner att jag vill fortsätta med. Då Therese, så önskar jag dig lycka till tillsammans med dina tränarkollegor. Jag hoppas att ni får ut så mycket som möjligt och jag vet att blåsen kommer mojna till imorgon. Så lycka till med helgen. Ja, men tack så mycket.